Nej, det har varit rätt bra fiske nu. Så det kan nog bli lite... Känns det bra? Nej, det far lite upp och ner. Titta! Titta! Här kommer en liten havskatt. Spåra den. Vi kommer att få mycket grabbar här. Alla de här burarna. Var det 140 burar så? Ja. Jag mår ju lite illa då. Men annars är det toppen. Känns det? Ja, jag förstår. Då förstår du, Carina, varför havskräftorna kostar 160 kronor styr. Det är inte så lätt det här. Det är bara till kräckas. Det går över. Titta, där var en krävda. Har du sett? Det var två, ta med fan. Nu kommer mosarna direkt. Titta. Häftigt. Och jävlar du, där var det... Fina. Där var det rejält. Spåra krabborna. Ja, det är spännande. Det här var roligt som fan. Ja. Carina. Nu är det klart. Det är klart. 20 kilo ungefär fick vi. Som en sjösjuk så är man sjösjuk. Jag känner flera. Det är bara så som det är. Ja. Det är ett helvete sjösjuk. Ja. Va? Det och ostronförgiftning. Ja, det vill man inte ens beskriva hur jävligt det kan vara. Jag fick det i Paris en gång i London. Jag kom inte med planet hem för de trodde jag var dyngrak. Så det var ju väldigt, väldigt pinsamt. Vi har ostronförgiftat. Jag kunde inte gå. Jag hade värk överallt. Det bara värkte. Jag grät. Alltså, det var förfärligt. Alltså. Nu kör vi hemåt. Du kan lägga dig och vila så kör vi hemåt. Är det klart? Ja, det var ju bra gjort.